fick ju som vinst ifrån Sörgården. Sweet beans. Jo, han är lite sprattlig och överspänd på något vis. I övrigt så tycker jag han är ganska schysst kille. Det lilla jag känner honom. Number one about the bush rules. Och så snackar han så mycket engelska, alltså gloser. Smoking mixture. Och det fattar inte alla. Inte jag i alla fall. Och jag är bra på engelska. But your language is fucked up. Motherfucker, motherfucker, motherfucker. Alltså det vet ju jag vad det är. Och säger man så? Va? Morsknullare? Ska man springa och säga det? I tv? Det är ju faktiskt ett familjeprogram det här. Han är duktig på fiske sägs det i alla fall. Så vi får se om vi får någon färsk fisk. Det längtar vi alla efter. Det kan han greja, en stor gädda. Med äggsås och potatis.